Vi börjar med en svår fråga. Hur finns det någon här inne som tycker om skog? Ja, det är bra. Skog, precis. Träd. Det är bra. Hur många har tanken att det skogsbruket som vi har i Sverige idag är hållbart och ett föredöme? Det här är en stödjande hand och inte min åsikt, ska jag säga. Det var ingen. Innan jag börjar berätta hur det kom så att jag jobbar med det här och vad ekosystembaserat skogsbruk är och vad det betyder att hugga hållbart, så skulle jag vilja ha en liten uppfattning om vilka ni är. Så vem av er känner sig är uppväxta på landet? Ja, en fjärdedel. Hur många är uppväxta i stan? Ja, det var ännu fler. Ja, men då startar vi. Upplägget kommer vara så här att jag kommer att börja med att berätta hur det kom så att jag jobbar med det här. Lite kort om vem jag är. Sen gå in på om kopplingen mellan skogsbruk, den pågående artutrotningen som sker och den klimatkrisen som vi står mitt i. Och sist men inte minst, vad kan vi göra åt det? För jag tycker vi har nog med katastrofbilder. Vi behöver inte fler. Vi behöver lösningar och vi behöver samlas kring dem. Och inte fastna i vilken lösning som är bäst, utan åt vilken riktning som vi ska ta för att vi faktiskt ska kunna få en verkligt grön och hållbar framtid. Vidare så kommer jag att hålla presentationen i ungefär 30-40 minuter. Sen tar vi en kort paus, 5 minuter, och sen blir det frågor och samtal därefter. Men om det är någonting som jag säger som ni upplever är helt fel eller inte förstår, så bara sträck upp handen så tar vi det där och då. Därför jag har som motto att ingen ska enbart behöva tro ett enda ord av det jag säger. Utan jag vill kunna förklara och berätta och beskriva på ett sånt sätt så att var och en som vill har möjlighet att förstå, aha, just det är så här frågan hänger ihop. För oss som är online så går det bra att bara prata rakt ut utan att trycka upp handen eller skriva i chatten. Ja, det är också ett sätt. Så, vem är du jag? Jag heter Mikael Karlsson, jag är född i Göteborg, uppväxt på västkusten. 4 mil utanför Göteborg i Fjärås. Jag började jobba i skogen när jag var 15 år. Och då var det med att göra kalhyggen, därför att ja, men det var så man gjorde. Men då märkte jag att den skogen som jag älskade, den försvann ju förstås när vi högg ner den. Och sen när vi planterade gran i raka rader, för det var så farfar gjorde. De flesta gjorde. Och röjde bort alla träd som växte fram naturligt för att anlägga granplanteringar. Då var det något helt annat som växte fram. Så då ställde jag frågan till min farfar en dag vid kaffebordet och frågade honom så här. Alltså, är vi tvungna att hugga ner naturen och omvandla den till planteringar? Skulle det inte vara möjligt att bedriva skogsbruk på ett annat sätt? Och då tittade han på mig och sa med emfas att kalhygge är det enda rationella och därmed lönsamma sätt att bedriva skogsbruk. Och det behöver du förstå. Ja, vad svarar man på det när man är 16? Jag kan komma på en del saker idag, men där och då så sa jag ingenting. Men den här frågan, den fanns kvar med mig, den lämnar mig inte. Så för att göra en ganska lång och krokig historia, lite kortare, så den frågan, den ledde mig så småningom fram till Lübeck i norra Tyskland. Till en man som heter Knut Sturm. Och första dagen så visade han mig en ung plantering, eller det var ingen plantering, det var naturlig föryngring och det var huller och buller och det var gran och björk och tall och asp och rönn och ekar och det såg ut som skit. Det sa jag inte, för jag är ganska artig när jag vill. Men jag sa, här har ni inte röjt? Nej. Men här är ju fullt av saker som aldrig kommer att bli några vettiga träd. Ja. Men om du istället för att titta på allting som du inte tycker är hemma i den här situationen tittar efter hur många träd ser du som har en god stamform, en fin krona och förutsättningar att bli framtida timmer. Så såg jag ju där mitt i allt skräpet så stod framtida timmerträd. 1 meter isär, 3 meter isär, 5 meter isär. Men varken 3 eller 5 meter är ett avstånd för träd som kommer att bli 30-40 meter höga. Och allt det där skräpet, ja men det är ju där naturen bor. Så de här väldigt välstädade trädplanteringarna, de är ju
trädodlingar med väldigt lite utrymme för biologisk mångfald, för naturen. Så då förstod jag, okej, den här situationen kan man se på två olika sätt. Man kan se på möjligheterna eller man kan se på det som man ur ett produktionsperspektiv tycker inte hör hemma där. Nästa dag så tog han mig till en annan skog som var så vacker att det var det närmaste religiösa upplevelse jag har haft hittills. Det var ekar och bokar och lönnar som var ända upp till en meter grova och 40 meter höga. Och jag sa bara, wow, det här måste vara ett naturreservat. Nej, det här är en produktionsskog. Men lönsamheten måste vara nära noll. Tvärtom, det här är ett av våra mest lönsamma bestånd. Men avverkningskostnaden måste vara skyhög. Ja. Men lönsamheten avgörs inte av hur mycket någonting kostar att utföra, utan hur mycket som blir över när kostnaderna är betalda, förstås. Och i den skogen, då kunde enskilda träd, de kunde vara värda 20 000 kronor, 40 000 kronor, till och med 80 000 kronor för ett enda träd. Och det är vår ek som har de priserna. Så efter att ha tittat på siffrorna, tittat på vad är avverkningskostnaden, hur mycket tillväxten i kubikmeter, hur mycket avverkningen varje år, vad är nettot per avverkad kubikmeter, så märkte jag bara, wow! Det är någonting som vi har glömt bort i Sverige. Det går alldeles utmärkt att bedriva ett skogsbruk, ett lönsamt skogsbruk på ett annat sätt. Hur gammal är en sån här ek som är 80 000? Hur gammal är en sån ek som är 80 000? Ungefär 150-200 år. Ja. Hur mycket ett vanligt träd värt? Ja, då får vi börja med att definiera vanligt. Men låt oss säga att ett stort träd är 2 kubikmeter. Det är ungefär om du går ut i en skog och det trädet, du kan precis krama runt det och det är 25 meter högt. Då är det ungefär 2 kubikmeter. Och virkespriserna i Sverige ligger någonstans mellan från massaved 350 kronor kubiken till timmer upp till 700 kronor. Det finns ektimmer i Sverige, 4500 kronor. Så säg någonstans mellan 500 och 8000 i Sverige. Svenska priser. Men det är ett stort träd. Alltså 2 kubikmeter. För alla av er har säkert sett en timmerbil ute på någon väg någonstans som far förbi. För att fylla en timmerbil så går det åt ungefär 4000 träd som är armtjocka. Det är sådana det blir i en tidig första gallring. En grov arm. Nej, snarare så här, 15-20 cm i botten, ner till kanske 10. 4000 träd går åt att fylla en timmerbil. Däremot sådana träd som jag pratar om, då räcker det med 30 träd. Men för varje träd som fälls och som fälls avverkas med maskiner, vilket de flesta träden gör i Sverige idag, då behöver maskinen sträcka ut sin arm, kapa trädet, kvista det, kapa upp det. Oavsett om det är 0,001 kubikmeter eller 2 kubikmeter. 2 kubikmeters träd fäller man oftast inte med maskiner för de har svårt att hantera så stora träd om de inte är väldigt raka. Så. Men vad är då problemet med det skogsbruk som vi har i Sverige idag? Man kan ju läsa i reklam att vi aldrig haft så mycket skog som vi har idag. Det växer mer än vad vi hugger ner och andelen grova döda träd, grova levande träd också ökar i Sverige. Men för att göra en tillbakablick så kan man säga att när man säger att vi aldrig haft så mycket skog som vi har idag så menar man för det första, man refererar till 1925. Det var då vi började med riksskogstaxeringen, alltså den nationella inventeringen av skog i Sverige. Och sant är att sedan 1925 så har vi idag dubbelt så många kubikmeter som då. Men då kommer nästa fråga. Vad ska någonting innehålla för att räknas skog? Så om vi gör en övning här. Ni får helt enkelt bara ropa ut. Vad tycker ni något ska innehålla för att kallas skog? Och så skriver jag upp det här. Träd. Träd. Jättebra början. Träd. Varierande ålder. Bräller. Varierande svamp, arr. Ålder, arr, djur, jag vet inte om ni kan läsa men det är lite sån terapeutisk uppgift här.
Mossa. Biologisk mångfald. Biologisk mångfald. Vad sa du? Bär. Bär. Det ingår i mångfald. Ja. Scouter. Scouter, ja. Det. De kan också finnas i skogen. Småsjöar. Ja. Vi skriver vatten, levande vatten. Lavar, precis. Jag skriver det viktigaste som någon skrev här. Nämligen? Död ved. Död ved. En myrstack. Ja, det är fint. Jag skulle säga att död ved skulle inte jag kalla som det viktigaste. För utan levande träd så blir det ingen död ved. Men död ved är jätteviktigt. Jag skulle till och med säga så att alla de här sakerna behövs för att det ska bli ett rikt levande skogsekosystem. Och om vi ska använda den här definitionen på vad vi kallar skog, då har vi inte haft så lite skog som vi har idag sedan förra istiden i Sverige. Vi har ökat ner halva Sverige bara de senaste 50 åren. Vi har mindre än 10% som klassas in i det här, som är lågpåverkad, kontinuerlig skog, alltså där det har varit skog hela tiden, där vi inte har kalhuggit. Så när vi pratar hållbarhet, när vi pratar skog, så måste vi börja med att definiera, men vad menar vi när vi säger hållbarhet? Är det svenska skogsbruket hållbart? Definitivt för den svenska skogsindustrin. Är det hållbart för den biologiska mångfalden? Nej, inte ens i närheten. Miljömålet levande skogar går till och med åt fel håll. Det är en utvikning och den kan diskuteras. Den kan diskuteras. Kan du repetera frågan? Frågan var så här att jag sa att det var hållbart för den svenska skogsindustrin och då sa hon att det finns knappt några skogar kvar att hugga. Och det är också sant. Så det är en sanning med modifikation att det är hållbart även för skogsindustrin. För vi har i princip slut på träd som är enligt svensk lag lagliga att avverka. Så man håller på att rensa de allra sista resterna när man hugger ner sådana skogar som man tidigare har sparat, så kanske inte ens enligt måttet för den svenska skogsindustrin är det hållbart som vi gör idag. Ja. För de som sitter i chefspositioner just nu så är det hållbart ett år till eller två. Ja, men precis. Det är ett väldigt bra perspektiv. Alltså hans inspel var att för de som sitter i chefsposition nu så, ja, men det här kvartalet så ska det nog funka. Och det kan nog funka ett par, tre kvartal till. Med lite tur, 8 kvartal till. Så när vi pratar hållbarhet så behöver vi definiera hållbart för vem och över vilken tidsperiod. Men ska vi vara seriösa, vilket jag tycker vi ska vara, då ska vi prata hållbarhet i generationsperspektiv. Kanske rent av 7 generationer. Våra barnbarns barn ska ha minst en lika rik skog som vi har idag. Och där brister det. Ja. Ja, skogsindustrin har ju då kanske en hållbarhet i uppväxt skog som en gång har varit kalhuggen. Och de kan, alltså genomsnittsåldern ska vara 45 år innan man får, så vitt jag förstår, innan man får hugga, kalhugga på nytt. Men det finns väl uppvuxen skog som i viss utsträckning, inte skog men virkesåkrar. Ja, som sagt, vi har huggit ner halva Sverige de senaste 50 åren. Det betyder att halva Sverige består av träd som är i genomsnitt 25 år. Vi har huggit ner 80% de senaste 100 åren. Så 80% av området där det växer träd i Sverige är i genomsnitt 40 år. Så medelåldern i Sverige är otroligt låg. Och så, ja. Hur stor andel enligt dig av vår skog idag är produktionsskog som man kan definiera som man så att säga kontinuerligt fäller för att tjäna pengar? Just det, frågan var hur stor andel idag som är produktionsskog. Det är ungefär 24 miljoner hektar i Sverige som räknas som produktionsskog. Och vi har
Ungefär 7% av skogen har idag ett långsiktigt skydd. På strax över 90% bedriver ett aktivt skogsbruk. Ja, det stämmer. Så. De kriserna vi står i idag, när det kommer till klimatkris och när det kommer till biologisk mångfald, går att beskrivas i en enda mening. Vi har förändrat för mycket på för stora arealer. De senaste 6000 åren så har vi enligt FN avverkat 6 miljarder hektar skog. Jordens yta idag är 15 miljarder hektar. Räknar vi habitable land, alltså odlingbar land, så består det av 10,5 miljarder hektar. Hälften av det är idag åker- och betesmark. De resterande 5 miljarder hektaren, då är 1 miljard hektar shrub, alltså typ savann och så vidare. 4 miljarder hektar klassas som av FN av skog. Men alla kalhyggen i Sverige räknas av FN som skog. Och även alla granplanteringar räknas av FN som skog. Så av de 4 miljarder hektar som finns kvar på jorden som klassas som skog, så utgör mindre än 1 miljard hektar av lågpåverkad naturskog med rik biologisk mångfald. Det betyder att mindre än 10% av jordens odlingsbara landyta består av verkligt vitala skogsekosystem som har de kriterierna som vi pratar om här. Ja, kanske inte så mycket kantareller i Amazonas, men de andra svampar. Så vi har helt enkelt förändrat för mycket över för stora arealer, och det har nu fått konsekvenser. För den biologiska mångfalden har utvecklats under årmiljoner i det som förstås har varit en för platsen naturlig natur. Och en naturlig skog består av en variation. Det finns olika träd i olika storlekar. Det finns dödved och grova träd och unga träd och ett rikt djurliv och inte minst alla svampar. Och av det så finns det nästan ingenting kvar. Vi har som sagt mindre än 10% kvar i Sverige. Och det här är skälet till den pågående artutdöendet på land. Ett av de stora skälen. Det finns andra skäl. Miljöförgiftning och så vidare. Men när vi nu vet vad som är det grundläggande problemet, att vi har påverkat för mycket, vi har förändrat för mycket på för stora arealer, så vet vi också hur grundprincipen för en lösning ser ut. Nämligen att vi behöver ta ut en ny riktning för skogsbruket som gör att naturen får chans att återhämta sig och komma tillbaka. Och det är det som jag pratar om idag. Så när vi pratar om skog och hållbarhet och hyggesfritt, det finns hur många termer som helst: hyggesfritt skogsbruk, kontinuitetsskogsbruk, Lübeck-modellen, naturkultur, blädning, plockhuggning, dimensionsavverkning, trakthyggesbruk, etc. Så man kan placera in alla skogsbruksmodeller på en skala. I den här änden, så som ni kan se, här är en urskog. Och i den här änden så är det en granplantering. Den här skalan illustrerar att här har vi ett maximalt förändrat tillstånd där det fortfarande växer träd. Vi kanske har dikat, vi gödslar, vi har importerat några träd någonstans ifrån som vi har förädlat, så kallat förädlat plantmaterial. Så det har väldigt lite utrymme för den lokala naturliga biologiska mångfalden. Är ni med på det? Och här har vi liksom maximala förutsättningar för den lokala naturliga biologiska mångfalden. Och när vi pratar hållbart skogsbruk så säger man att ja, vi måste ha mer hyggesfritt skogsbruk. Men då är saken att hyggesfritt är ett samlingsnamn, ungefär som politik. Och lika lite som att det blir bättre för att vi har mer politik, blir det bättre för att vi har mer hyggesfritt skogsbruk. Vi behöver ha ett hyggesfritt skogsbruk som fungerar och en politik som leder oss i den riktningen som vi önskar. Så det skogsbruket som jag arbetar med är ett ekosystembaserat skogsbruk där man har som mål att den brukade skogen ska vara så lik en för platsen naturlig skog som möjligt. Man har alltså som mål att den brukade skogen med tiden ska röra sig, ska hamna här borta.
Och då tror många att ja, men det här skogsbruket, ja, det passar säkert där man har olika träd och det ser fint ut från början och där kan vi börja. Men det gör det på så få platser. Men då har man inte tänkt hela vägen. Därför att naturen jobbar dygnet runt, året runt mot det som är det för platsen naturliga. Det är om vi vill ha något annat än vad naturen vill som vi behöver anstränga oss. Det vet alla som har en grusgång. Vill man att det ska vara en grusgång behöver man hacka bort gräs. Vill man ha en rosenrabatt så behöver man rensa så kallat ogräs. Och vill man ha en gräsmatta så behöver den hela tiden klippas. Och vill man ha en betesmark, ja, men då måste den vara djur som betar bort. Annars växer den igen med sly. Men sly är ju inget annat än ett lätt förringande namn på unga träd som kommer naturligt. Så ekosystembaserat skogsbruk går att tillämpa överallt där skog växer eller kan växa naturligt. Vi kan börja med det på en åker som... Nu försvann micken. Ta den andra som ligger under där. Så byter jag batterier i den. Så ligger den där under, ja. Precis. Ett, två. Sätt på den. Kan vi sänka den här... Vilken var den som var slut? Det var den. Har du satt på den? Nej, jag väntar på att du byter. Jag pratar utan mick så länge. Vad var jag? Vad sa jag? Naturlig tillväxt av skogen. Precis. Så det här skogsbruket, ett ekosystembaserat skogsbruk, det kan man börja med precis överallt. Sen hur man gör, det skiljer sig åt. Om utgångsläget är ett kalhygge, ja, men då gör man på ett sätt. Om utgångsläget är en granplantering där det i dagsläget inte finns annat än en granar och en brun matta med barr på marken som det ofta ser ut i södra Sverige. Så det handlar om att frågan är mer hur man gör, inte om det går. För när naturen jobbar dygnet runt, året runt mot det som är det för platsen naturliga. Skål. Skål. Är det tydligt vad jag beskriver, vad som är ett ekosystembaserat skogsbruk? Så när vi säger att ja, men vi ska ha ett hållbart skogsbruk, då instämmer jag. Men då kommer det intressant att vi behöver definiera vad betyder det? Och när det kommer till skogsbruk, för mig så är det ett skogsbruk som kan utföras samtidigt som det finns en samexistens med rik biologisk mångfald. Det är ett skogsbruk där man hugger en del av träden istället för att göra kalhyggen. Och där man i första hand jobbar med naturlig föryngring istället för att plantera. Och där man hela tiden avverkar på ett sådant sätt så att man stör så lite som möjligt. Så det handlar om att ta ut en ny riktning. Och det kan vi göra antingen vi är här borta. Då tar det ganska lång tid innan man kommer hit. Men det är ett resultat av att det ser väldigt annorlunda ut från början. Och har vi redan en skiktad blandskog här, ja men då är vi redan i mål. Så många frågar, ja det tar så lång tid att ställa om. Ja, ställa om kan du göra på en dag. Sen hur lång tid det tar att nå resultatet, det beror ju på utgångsläget. Och det kan ta allt från vi är redan där till 300 år. Eller kanske 500 år. Därför att om utgångsläget är ett kalhygge i Norrland. Och en sa här att ja, men dödved det är det viktigaste. Jag kan säga att ja, det är jätteviktigt med dödved. Och då ska vi ha grov dödved. Men har vi utgångsläget kalhygge, då ska först träden bli stora. Jag besökte ett naturreservat i Pelokielas som ligger 10 mil söder om Gällivare. Och där var den största tallen som jag stötte på. Den var 82 centimeter grov. 15,5 meter hög och över 500 år gammal. Och den levde och växte fortfarande, den har inte dött. Och sen tar det flera hundra år för en tall att förmultna om den faller så att den ligger lite på en sten, lite i luften. Så det betyder att det kan ta 1000 år från att en tall börjar växa tills den sista synliga spåret försvinner. Men börjar vi inte nu så når vi aldrig dit. Så låt oss börja. Jag ställer en fråga. Ja. Kallar du ett kalhygge för ett kalhygge vid vilken areal?
Ja, Skogsstyrelsens definition, det är ju ett halvt hektar. Men om man då skulle göra blädning istället, då skulle det vara mindre än ett halvt hektar, menar du? Ja. Jag sparar den frågan lite grann. Jag sparar den frågan lite grann och gör en minnesanteckning där. Ja. Ja, men jag är lite ny på området och tycker det är väldigt spännande. Behöver snabbt röra mig framåt. Olika värld i förståelse. Men behöver också förstå mer kring lönsamheten. Alltså, vad är skillnaden i för... vad är skillnaden i lönsamhet? Hur lång tid tar det jämfört med nu kring någonting som är planterat? Tack, tack. Ja, frågan var, ja men är du lönsam lilla vän? Ja. Lite förenklat. En fråga i taget. För det här var två frågor och de är två helt olika svar. När jag pratar om lönsamhet, då pratar jag i första hand lönsamhet för skogsägaren, alltså den som äger marken. Och om vi tittar då på kalhyggesbruket så blir det här en förenklad skiss för man hugger ner ett område med träd, man planterar nya. Man markbereder. 75% av arealen i Sverige markbereds. Det betyder att man kör med en maskin som väger ungefär 20 ton och river upp marken. Det kallas scarification på engelska. Mycket mer beskrivande ord. Vi har gott om eufemismer i det svenska språket. Så markberedning, plantering. Sen röjer man och gallrar på ett sånt sätt så att alla träd är tänkta att de är färdiga att hugga ner igen om 50 eller 100 år beroende på var i Sverige vi är. Så här ser merparten av skogsarealen ut i Sverige idag. Och virkesfördelningen från trakthyggesbruket, vilket är avgörande när vi pratar lönsamhet, det är hälften av allt som avverkas i Sverige, av allt rundvirke, det är säljs som massaved, alltså det går direkt till bipapper. Det mesta träden vi hugger här när vi gallrar, de är små, då blir det mest massaved. Sen när vi har kalhygge, då blir det mest timmer. Men sett över en omloppstid, om vi tittar på det som avverkas i Sverige idag, så är hälften massaved och hälften timmer. Om vi då tittar på ett ekosystembaserat skogsbruk, där du har som mål att du ska ha en uppväxt skog över hela fastigheten, där du skördar tillväxten bland de största träden så att skogen hela tiden finns kvar, då rör sig fördelningen mot 20 volymprocent massaved och 80 volymprocent timmer. Om jag tar lite förenklade och avrundade siffror så kan jag säga att priset på massaved i Sverige är omkring 350 kronor per kubikmeter och priset för timmer är omkring 700 kronor per kubikmeter. Det kan vara högre, det kan vara lägre beroende på kvalitet, men ungefär. Så timmer är ungefär det dubbla värdet jämfört med massaved. Och då kan man ju snabbt säga att ja, men det är bättre att få 80% timmer än att få 50%. För det är dubbelt så mycket betalt. Men om du är skogsägare så avgörs inte lönsamheten av hur mycket du får betalt för det du säljer. Utan hur mycket som blir över när kostnaderna är betalda. Och att göra gallringar är dyrt. Att hugga små träd tar tid. Så det behövs 4000 små träd för att fylla en timmerbil. Det behövs 30 stora. Så avverkningskostnaden i en gallring, ja men den kan vara allt från 200 till 350 kronor. Och om den är 350 kronor, ja men då blir det ju 0 kronor kvar. Så det ekonomiska värdet för skogsägaren att sälja massaved, det ligger någonstans mellan 150 kronor ner till 0. Och att avverka timmer, ja men lite avrundat, vi säger att det kostar 100 kronor. Då är det 600 kronor kvar. Vilket betyder att timmer, det är inte dubbelt så mycket värt för dig som skogsägare, utan det är fyra gånger eller oändligt mycket mer värt om priset, pengar du får över från massaved är noll. Så där behöver man ha med sig när man tittar på lönsamhet. Jag har en fråga. Ja. Jag antar att massaved kan ju man hugga betydligt tidigare. Det hänger på liksom... Massaved kan man hugga tidigare, ja det stämmer. Det är en tidsepok eller är det också? Kan du säga någonting om detta? Kommer till det. Vad? Är det samma volymer? Kommer till det. Så.
Den här röda linjen, den får representera trakthyggesbruket. Vi har områden med träd i olika storlekar. Det finns områden där det är kalhygge, nyplanterat och ungskog och uppväxtplantering. Det betyder att volymen i genomsnitt är här. Medan volymen i en uppväxtskog, ja men den kan vara till exempel var det dubbla. Den kan vara mycket högre än så också om vi pratar södra Sverige. Jag kan som parentes säga att den största virkesvolymen de har per hektar i Lübeck, det är 1500 kubikmeter per hektar. Genomsnittlig virkesvolym i Sverige är ungefär 125 kubikmeter. Så de har alltså mer än 10 gånger så mycket volym i Lübeck jämfört med vad vi har i genomsnitt i Sverige. Och i Norrland så är det givetvis, kan man aldrig komma upp i de volymerna. Där kanske vi pratar om 200, kanske 300 kubikmeter på en väldigt välväxt mark. Men däremot i Skåne så kan vi nästan direkt översätta resultaten från Lübeck till Skåne. Så i Skåne skulle vi kunna ha skogar som var 500 kubik eller 700 kubikmeter. Vilket då är 5 gånger så mycket jämfört med genomsnittet vi har idag. Men vad är då utmaningen? Om det nu är så här bra som jag målar upp, varför börjar inte alla idag? Och det finns flera skäl. Eftersom frågan utgick från ekonomi och vi befinner oss här idag och så ska vi hit upp. För att skogen ska växa till sig så behöver vi givetvis hugga mindre än tillväxten, annars växer den inte till sig. Så om vi skulle vara riktigt radikala och säga att ja, men vi vill maximera kolinlagringen i de svenska skogarna. Vi ska låta skogen växa till sig så fort som möjligt. Då betyder det att vi behöver avverka ordentligt mycket mindre tills skogen har vuxit till sig. Och hur lång tid tar det? Ja, 50 år till att börja med. Så idag så avverkar vi ungefär, här måste se jättekul ut på bild med pennor och allting. Idag avverkar vi ungefär 90 miljoner meter i kubik. Så låt oss säga att vi minskar avverkningen med 2/3. Lite mer, vi hugger bara 30%. Vad betyder då det? Den största minskningen i avverkningen kommer att ske i de unga skogarna. Och att inte hugga någonting som du inte får betalt för, det påverkar inte lönsamheten. Är ni med på det? Och lönsamheten påverkas heller inte om du som skogsägare inte hugger alls. Därför att avverka ett träd är bara att byta ett ägoslag, träd, till ett annat ägoslag, pengar. Så du byter träd mot pengar. Du har inte blivit rikare för att du fäller träd. Du får helt enkelt bara mer pengar. Du omvandlar träd till pengar. Så lönsamheten ökar i takt med att kostnaderna minskar. Du jobbar med naturlig föryngring. Skogen växer till sig, vilket betyder att virkesförrådet ökar, så dina tillgångar ökar. Däremot så sjunker kassaflödet eftersom du behöver hugga mindre. Vi får avbryta med om det här blir för tekniskt. Men vad det handlar om är att hugger vi mindre, ja men stora träd, då blir det mindre pengar i fickan idag. Men vi har träden kvar. Så om man istället skulle ställa frågan, hur lång tid tar det att få lika mycket pengar i plånboken som om vi fortsätter med kalhyggesbruk? Och då kommer mitt standardsvar att, ja det beror på. Hur ska vi räkna? För om du till exempel bodde i södra Sverige och så kom stormen Gudrun, blåste ner allting. Och så kommer jag och säger att ja, men låt oss satsa på naturlig föryngring. Då hade skogsägarna tjänat 15 till 20 000 kronor per hektar bara genom att låta bli att plantera gran. Så då hade lönsamheten ökat från dag ett om utgångsläget är ett kalhygge. Och om vi säger att de har ett område som de har tänkt att hugga ner och så säger att ja, men vi ska bara hugga 10%. Och ja, men då får de ju bara 10% pengar jämfört med om de hade huggt allt. Men å andra sidan har de möjlighet att komma tillbaka om 10 år och hugga 10% igen. Eller 20%. Och igen, och igen, och igen. Så sett över tid så får du mer högre värde i skogen. Och du får lika mycket eller mer pengar i fickan. Så det här är i mångt och mycket en omställningsutmaning. Alltså hur ska vi se till att skogsägare som vill ställa om skogsbruket
får en ekonomi som fungerar för dem under den tiden som det tar att ställa om skogsbruket, låt oss säga 50 år. Och då finns en tanke. Idag finns något som heter carbon credits, vad heter det på svenska? Kolkrediter, precis. Så om skogsägare skulle få betalt för att låta träden stå istället för att hugga ner dem. Om de skulle få betalt för att ställa om skogsbruket. Om de skulle få betalt för att låta skogen växa till sig. Då skulle de kunna få mer pengar i fickan genom att ställa om skogsbruket istället för att fortsätta med ett skövlande kalhyggesbruk som vi gör idag. Så det finns lösningar på det här. Och frågan är, ja, nu gick någon som ställer frågan, men jag avrundar där kring ekonomi om inte någon annan har en fråga på just ekonomi. Ja? Det låter som att det är lönsamt på dig. Varför har det liksom inte hänt då? Men det är inte lönsamt på de första 50 åren, är det förklaring? Nej, frågan var att det låter på mig som att det är lönsamt, så varför har det då inte hänt? Ja, vi har väl vetat om att rökning är skadligt i 50 år. Varför har inte folk slutat röka? Vi vet att motion är jättebra. Varför inte alla ut och motionerar? Jag kommer inte ge mig in på en förklaringsmodell. Men vänta lite. Så om det är lönsamt, att man kan bryta ner den här bilden i tre delar. Man kan ta den här, vi kallar det etableringsfas. Vi kallar det här för gallringsfas och vi kallar det här för avverkningsfas. Om du ställer om skogsbruket i en etableringsfas till ett ekosystembaserat skogsbruk, då tjänar du pengar. Därför att naturen arbetar gratis. Naturlig föryngring kommer på de flesta marker gratis. Så att ställa om här efter stormen Gudrun, då hade alla skogsägare tjänat pengar. I den här fasen så påverkas inte ekonomi så mycket, för det blir inte mycket pengar från en gallring. Och du får en del pengar från gallring på det här sättet. Den stora saken är här att om du avstår att göra ett kalhygge, om du skulle fått 1 miljon och istället får 100 000, och så säger jag att ja, men du får 100 000 igen om 10 år, och vilket gör att dina barn och barnbarn också kommer att få 100 000 var 10:e år. Så det handlar om kort och långsiktighet. Och när vi nu har miljömål, och jag tycker att vi har goda skäl att ha miljömål, och vi har de globala hållbarhetsmålen som säger att vi ska ha life on land, alltså levande ekosystem på land, då är det våran förbannade skyldighet att ställa om skogsbruket. För vi har idag tillräckligt mycket forskning för att veta att som vi gör idag är inte hållbart. Och vi har tillräckligt mycket forskning för att ta ut en ny riktning. Sen exakt hur mycket vi ska hugga, exakt hur vi ska göra, ja, men låt oss ta det steg efter steg och låt oss börja med att sluta med det som vi vet är förödande. Kalhygge, dikning, markberedning, etc. Nu är det många frågor. Vi börjar från den sidan. Lite av en eventuellt här ekonomi adjacent, men jag får med att EU sagt att det nu ska vara liksom 30% ska bli naturskog, helst orört, och i Sverige tror jag det är 6% det är något som är naturskog orört. Så den ska femfaldigas då, men de då får ju inte röra den alls. Finns det någon plan, någon tanke på hur man skulle kunna ekonomiskt kompensera eller köpa ut eller på något sätt liksom få med dem i att vissa då, skogsägare, i att bevara vad blir då på aggregatet 30%? Ja, frågan var om det fanns någon plan för hur det här med EUs tanke om att vi ska ha 30%. Är det naturskog eller? Jag kan inte deras definition. Men svaret är att jag vet inte. Jag vet inte. Så vitt jag vet så har man inte heller landat i en definitionen kring vad betyder inte kalhygge. Jag kan säga som en parentes att i Tyskland är kalhygge förbjudet sedan länge. Men de har lämnat till varje delstat att definiera vad är inte ett kalhygge. Så i vissa delstater så är det max ett halvt hektar. Sen blir det ett kalhygge. Andra säger att 3 hektar, det kan du hugga, det är inget kalhygge. Och sen kan du säga att du kan hugga 90% av träden, det är inget kalhygge. Så det är liksom det är en början, men det är inte en tillräckligt kriterium. Hoppas det var i alla fall lite svar på din fråga. Vi hade fler frågor. Där, sen är du. Ja, jag ställer mig upp och säger vad jag heter. Det tycker jag. Jag ställer mig en läkare för miljö. Jo, jag tänker på det här att i Sverige så är vi ju väldigt hierarkiska. Så att de som sitter på skogs...
högskolorna och professorer är, vad jag förstår, ganska tongivande. Är det inte där problemet sitter, att de bevakar sina gamla revir och vill inte ändras på sig? Så jag har hört dem prata i tv till exempel, så sitter de och tjatar om att det är bra med kalhyggen fastän alla börjar förstå att det inte är det. Jag vill gärna få en synpunkt på det. Ja, frågan var om inte problemet är att vi har en väldigt rigid hierarkisk struktur inom skogsutbildningen och skogsindustrin. Och så är det i stor utsträckning. Men då skulle jag väl säga att hälften av all mark i Sverige ägs av privatpersoner. Det finns ungefär 300-330 000 privata skogsägare som faktiskt är fria att agera hur de vill. Och det som det gamla gardet håller fast vid, att kalhygge är bäst därför att, och så får man en lång harang, det stämmer inte. Det är rakt av fel. Strax. Och när jag pratade med en som var jägmästare för ett väldigt stort område skog, över 50 000 hektar. Och så pratade jag om lönsamhet och vi nådde ingenstans. Och så sa jag till slut att, ja men, om vi tittar på det här rent ekonomiskt. Vi gör ett kalhygge och så investerar vi i planter. Och sen räknar vi på den investeringen år efter år efter år. Ja men då går ju den ekvationen inte ihop. Kostnaden sett över tid blir högre än den förväntade intäkten. Och då tittar han på mig och skrattar vänligt och säger, ja, det där vet vi. Det fick vi lära oss redan i skolan. Så därför räknar vi inte så. Och jag önskar att jag skojar. Men förklaringen är då så här att, nej, förstår du, planteringen är ingen investering, utan det är en avverkningskostnad. Men en investering försvinner inte för att vi byter namn på den. Om vi väljer att plantera ett träd därför att vi tycker att det trädet är bättre än de som kommer naturligt, då är det en investering. Så faktum är att skogsägare i Sverige har blivit grundlurade, även när det kommer till ekonomin. Och vem har lurat dem? Frågan är vem som har lurat dem. Ja. Skogsindustrin, Skogsstyrelsen, Skogsutbildningen, hela etablissemanget i princip. Och de som har ifrågasatt det här har blivit idiotförklarade. Vilket är jättefascinerande, för när jag pratar med ekonomer som är utanför skogssektorn och säger att, ja men det är självklart, du har ju rätt, vad är problemet? Så det är liksom... Men när vi pratar om det här i enkla termer så att alla kan begripa, då blir det uppenbart, som till exempel efter stormen Gudrun. Efter stormen Gudrun, då hade det varit högst lönsamhet för skogsägare att satsa på en naturlig självföryngrad blandskog. Och ändå så planterade, om det var 90% eller 95% planterade gran. Därför att, ja men så har vi alltid gjort och det säger de är bäst. Och så det är liksom, det är en tröghet i förändring. Och så är det. Men nu har det varit trögt så länge så nu tänker jag att snart släpper proppen. Vi hade en online-fråga här. Ja, alltså jag har ett par saker. Och det ena är att som skogsägare får du inte göra som du vill. Där har du tyvärr fel. Vi måste följa de lagar och regler som finns. Då vill jag be dig att precisera. Han sa att som skogsägare får du inte göra som vi vill. Vi måste följa de lagar som finns. Och vad är det som du menar att vi som skogsägare inte får göra? Av det jag pratar om. Ja, men jag måste ju ha dispens om jag i Mellansverige ska avverka före 50 år. Man måste ha dispens om man ska avverka i Mellansverige före 50 år. Ja. Och vad har det med... Mellansverige eller södra Sverige. Och jag menar att börja med blädning eller vad du nu vill kalla det här. Det är ju heller inte, det är ju tveksamt om man får göra det. Nej, det är faktiskt inte tveksamt. Vi fick en ny skogsvårdslag 1993 så allt det jag pratar om är helt lagligt. Jag har pratat med många på Skogsstyrelsen och jag har haft med de ansvariga för hyggesfritt skogsbruk inom Skogsstyrelsen nere i Lübeck flera gånger. Så det jag pratar om är fullt lagligt. Och fullt möjligt. Det finns däremot väldigt många förutfattade meningar om att vi är tunga och plantera till exempel. Men det finns ingen planteringslagstiftning i Sverige. Det finns en föryngringslagstiftning.
Vilket gör att du som skogsägare är skyldig att tillse att det kommer en föryngring om det har uppstått ett kalhygge. Antingen om det är för att du har huggit ett kalhygge eller för att det har blåst ner eller brunnit, så är du skyldig att det kommer en föryngring. Men naturlig föryngring räknas i de allra flesta fall som godkänd föryngring så länge det finns tillräckligt antal plantor som har kommit upp inom angiven tid. Och finns det inte det, då får man hjälpplantera. Då måste jag säga att Skogsstyrelsen tycker inte det. Ja, men det här handlar inte om, ursäkta, men jag får bara upprepa din fråga för annars hör inte dem. Han sa att Skogsstyrelsen tycker inte det här. Men det här handlar inte om en fråga om åsikt, utan det här är en lag. Och det här kan man räkna, för det finns en specificering. Hur många planter måste finnas inom vilken tidsrymd? Och vilka träd räknas som en godkänd föryngring? Så det stämmer faktiskt inte. Det, naturlig föryngring är godkänd på de flesta marker. Och om du stöter på en situation där de säger annorlunda, så välkommen att kontakta mig, så tar jag jättegärna fighten, för det här är en förutfattad mening som är inkorrekt. Det är mycket möjligt, men jag menar, om vi låter det vara naturlig föryngring, då kommer det kallas sly, och vi kan väl låta det heta sly då. Men avsättningen för det som kommer växa då, vilt. Alltså idag har vi avsättning för gran och tall i Sverige. Just det, jag har förstått din fråga. Det är en jättebra fråga. Han frågar så här att okej, vi låter det komma naturlig föryngring och vi kallar det sly. Men hur är avsättningen för det som växer fram, det jag pratar om? För vi har en skogsindustri idag som är anpassad för ett råvaruflöde som består i huvudsak av gran och tall. 81% av virket i Sverige är gran och tall, 12% är björk och 7% är så kallat övrigt löv. Men då kommer den verkligt intressanta frågan. Hur ser efterfrågan ut den dagen träden är stora? När det som idag är sly är avverkningsbart träd. För då pratar vi 50 eller 100 år bort i tiden. Och om vi tittar 50 år bakåt i tiden. 50 år bakåt i tiden, då använde vi ett miljögift i Sverige som vi sprutade med flygplan som hette hormoslyr. För att allt löv ansågs som ett ogräs och skulle bort. För vid den tiden så kunde man inte göra sig någon nytta av det. Det fanns ingen efterfrågan av bioenergi. Man hade inte utvecklat tekniken för att göra pappersmassa av björk. Så sly var ett ogräs som skulle bort, och det var en sanning för 50 år sedan. Idag, 50 år senare, när det slyet skulle varit grovt, då visade det sig att ja, men nu har vi en teknik för att göra pappersmassa på björk. Och björkmassaved är högre betalt än granmassaved. Så det som vi la pengar på för att ta bort för 50 år sedan får vi idag mer betalt för än det vi la pengar på för att få fram. Och om vi tar ett ytterligare exempel, 1840 så anlades en ekplantering på Visingsö för att tillgodose den framtida flottans behov av skeppsbyggnadsvirke. När de här ekarna var klara omkring 1990 så skickade Fastighetsverket ett brev till Försvarsmakten att sa att ja, men nu är era ekar klara, nu kan ni bygga era skepp. Och, så den tiden det tog från ekollon till ektimmer, så har elektriciteten uppfunnits, flygplanen har uppfunnits, datorer, internet, telefoner, radio och tv. Så sensmoralen är att samhället förändras så oändligt mycket fortare än vad det tar för ett träd att växa. Så i ärlighetens namn så kan ingen säga vilket virke som kommer att vara mest välbetalt för, och för den delen mest efterfrågat, om 50 år. Så därför är min uppfattning att vi som skogsägare gör bäst i att sköta skogen så att den är så stark som möjligt, så att den inte blåser ner i stormen Gudrun. Och till exempel att risken att drabbas av en stormskada i en uppväxt granplantering är ungefär 50% med en styrka av Gudrun. Risken att drabbas av en stormskada i en uppväxt lövskog, den var 1%. Och de senaste 5 åren så har jag haft massiva angrepp av granbarkborre. Och så pratar man att vi har problem med granbarkborre. Då skulle jag säga att nej, granbarkborre har vi haft i årtusenden. Vi har problem med granplanteringar som inte klarade av stressen som blev om den långa, torra, varma sommaren som var 2018. Så om vi som skogsägare satsar på att skapa starka, levande skogsekosystem, så kommer det ge oss bäst förutsättningar att skörda timmer och hitta bra köpare i framtiden. Och som om det här inte vore nog, så är timmer en internationell handelsvara. Och till exempel i Tyskland, som faktiskt är ganska nära. Vi exporterar mycket till Nordafrika, Sverige. Vi exporterar mycket till
vad heter det? Great Britain, vad heter det på svenska? Storbritannien, tack. Så det här handlar egentligen mer om logistik. Och som om inte det heller vore nog, så de sågverken vi har idag, de har en livslängd på ungefär 25 år. Och vi pratar om 50-75 år innan det som idag kallas sly är stort timmer. Så vi har chans att bygga om sågverken flera gånger innan de träden är stora. Så det är, om man backar lite grann och tittar på det, så är det ganska mycket ett icke-problem. Och återigen så skulle jag säga att det är våran förbannade skyldighet att anpassa industrin utifrån vad som funkar för naturen. Och inte skövla naturen för att tillfredsställa en industri som ännu inte kommer att finnas om 50 år. Jag har en fråga i publiken. Michaela. Jag får ju upprepa, hon sa tack, jag älskar att lyssna på dig. Vad är den största utmaningen? Ren, saklig information som folk känner att de kan lita på. För om vi har dagsläget där det är några personer som står och säger det jag säger. Sen har vi 10 000 som säger att nej, kollega är det som gäller. Då är det svårt för folk att våga lita på de där fåtalet personer. Så strax. 2015 så grundade jag en stiftelse, Ecoforestry Foundation, som har till uppgift att sammanställa och kommunicera kunskap rörande ett ekosystembaserat skogsbruk. För vi behöver ta steget från teori till praktik. Så ett projekt som jag kommer att berätta mer om sen ikväll, hoppas jag om tiden räcker, ett projekt som heter Regreening Earth. Och det börjar med att etablera knowledge hub, alltså kunskapshubbar, områden där vi ställer om skogsbruket samtidigt som vi gör många inventeringar så att vi kan följa utvecklingen. Och i en sån här kunskapshubb så finns också mark, 10% av marken, där du inte gör något skogsbruk alls, men du gör alla inventeringar för att se, kan det vara så att naturen är smartare än vad vi är? 1992 ställde de om skogsbruket i Lübeck. De har 4500 hektar skog. De började med att göra en fullskalig inventering. Där det ingår bland annat 2500 provytor där de har mätt alla träd. Och så var det ett område där de kom fram till att ja, men här skulle det vara en naturlig skog, ek och bok och lönnblandskog. Och i dagsläget så var det en tallplantering. Okej, nu ska vi ställa om. Alltså ska vi gallra ut en del bland tallarna för att de tallarna som ska bli timmer ska växa bättre. Och det ska komma mer ljus till marken så att vi får bättre fart på föryngringen. Så vi får en snabbare omställning till den här ekobok bland skogen. Lyckligtvis nog så hade de i samma område ett provyta. Alltså där de inte gjorde någonting alls. Ett referensområde. Nu har det gått 15 år. Så vad har då hänt? Ja, givetvis har det växt mycket mer på marken där de har gallrat. För det kommer ner mer ljus. Men vad har växt? Jo, gräs, björnbär och buskar. Mest naturlig föryngring av lönn och bok och ek. Har det kommit att man inte har gjort någonting alls? Okej, men träden som vi gallrade fram, de måste ju ha blivit grövre därför de har mer plats. Ja, de har blivit grövre, ungefär 1,5 cm grövre på 15 år. Jämfört med de 100 största träden i det området där man inte hade gallrat. Det som också har hänt är att träden i det området där man gallrade, de har avtagit i tillväxt på höjden. Därför att finns det mycket plats åt sidan så behöver inte träden växa uppåt. Så vi har fått korta, tjocka, greniga träd med mycket gräs på marken. Lite förenklat och lite raljant uttryckt. Och där man inte har gallrat alls, där har träden fortsatt att växa på höjden. Naturlig föryngring har kommit i minst lika hög utsträckning av lönn och bok och ek. Så det behövs en enorm portion av ödmjukhet i den här frågan. Vi vet inte bäst. Så därför behöver vi agera försiktigt och i små steg och utvärdera steg för steg. Vad får det för effekter, det som vi tror är bäst? Och vad får det för effekter där vi inte gör någonting alls? Alltså hur gör naturen?
Så det var en stor. Vi har fem frågor i publiken. Vi tar längst bak där först. Ja, då, många gånger. Frågan var så här att vi har det som kallas en borealskog i Sverige. Det är framförallt från, ja, från Dalälven och uppåt. Och där är det naturligt en barrblandskog där man då säger att det blir bara gran av allting med tiden. Och det där är en grav förenkling, så mycket förenklat när det är felaktigt. För det första tar det lång tid, vi kanske pratar 100 eller ett par hundra år. Och sen så kommer stormar, insektsangrepp och bränder fortsätta att förekomma. Så det kommer att komma störningar som gör att den där granskogen faktiskt blir en öppen yta. Och då kommer det nya pionjärarter. Så det är en förenklad och felaktig bild som så mycket förenklar att den faktiskt inte stämmer. Ja, ta det. Är det inte så att skogsägarna är som ägare till en bostadsrätt? Vem ska vänta dig 50 år för att säga nu ska jag få pengar? Alltså de är ivriga, eller hur? Mm. Och då får man säga, ja, mina barn eller barnbarn ska få vinsten av den skogen som jag äger. Och det vill de inte. Det är det som är problemet. För att privatskogsägare kan göra vad de vill. Just det. Frågan var att vem vill vänta i 50 år på pengarna? Om jag förenklar frågan lite. Och då får du ursäkta om jag uttryckt mig slarvigt. Det tar inte 50 år innan du får pengarna. Det tar 50 år innan du får lika mycket pengar i fickan som idag. Och fram tills dess så får du mindre pengar. Och så är det. Och det är någonting som vi skulle kunna kompensera med det här jag pratar om, carbon credit. För alltså, jag vill vara snäll mot skogsägarna. Den situationen vi har idag är ett resultat av den skogspolitik som förts. Alltså är det ligger ett ansvar hos politiken, hos politikerna att hjälpa till i omställningsfasen. Och ett sätt skulle vara att ge sådana här carbon credit till skogsägare som ställer om skogsbruket. Så det finns lösningar liksom. En praktisk sak, Per. Klockan är 19.00, jag har kört en timme. Ska vi ta 5 minuter vi tar 5 minuter bensträckare och så får ni hålla era frågor och så fortsätter vi sen. 5 minuter spelsträckan. Det finns toaletter en trappa ner och det finns toaletter till höger. Det är hallå, hallå. Ja, god afton. Vi har nu kommit till kvällsdelen av föreläsningen och samtalet här ikväll. Väldigt trevligt att ha er här allihopa. Du hade en så bra fråga så jag sa vänta med den. Ja, hej. Jag har lite ekskugg i Blekinge. Och jag fick känsla av att det inte skulle gallras någonting. Och man skulle kunna ta ut träna när skogen har växt fritt. Och då får jag bara ett kaprifolsnår. Jag kan inte få ut ett enda träd. Jag får jobba som en gris. Jag kan inte fatta. Jag får praktiska problem med den gestaltningen som du ger mig. Just det. Okej, tack. Han sa förenklat att. Ja, men jag upprepar den. Han sa att det blir problem om man bara låter skogen stå. Det blir bara ett snår som inte går att ta sig igenom. Ungefär så. Och det finns alltid små undantag och små variationer. Men jag brukar säga så här, om man liksom tvivlar på att det som jag pratar om, att liksom låta väldigt förenklat låta naturen sköta sig själv. Och så säger någon, nej men det går inte därför att. Då är det bara att ställa sig en kontrollfråga. Vem var här först? Vi eller skogen? Hur hade de skogarna kommit upp som vi blev rika på i Sverige som nation när vi högg ner dem på 1800-talet? Naturlig föryngring. Så naturlig föryngring fungerar på all mark. Sen finns situationer där
där som kaprifol kan ta över på en viss markbit och så blir det bara skit. Om man nu inte vill ha kaprifol. Och ur ett mänskligt perspektiv så kan det vara problem. Men jag är ganska säker på, jag vet inte hur många hektar du har, men om vi säger att du har 100 hektar mark så skulle jag säga att ja, men det kanske är några hektar där kaprifolen blir jätteproblem. Låt oss klämma till med 10 hektar. Och det kan vara problematiskt ur ett mänskligt perspektiv, men det är bara en liten del av arealen. Och sen kommer det att komma en period, för du sa att du var i Skåne, där är också boken som kommer att ta över. Och boken kommer att konkurrera ut. Blekinge, ja, ursäkta. Även i Blekinge så är boken stark på många bättre marker. Så man får helt enkelt titta på, okej, här har vi ett problem, hur ska vi göra? Och så tittar man på det seriöst. Och han hade uppfattat det som att säga att vi ska inte göra någonting, vi ska bara låta skogen stå. Och då får ni ursäkta, då har jag uttryckt mig slarvigt. Och först ska man gå in och prata om hur vi ska bedriva det här skogsbruket, hur man går tillväga de olika faserna. Då har vi 3 timmar om bara den. Och det har jag jättegärna, men tyvärr inte det utrymmet ikväll. Så jag kan berätta om hur de gör i Lübeck. Och Blekinge är ju relativt nära Lübeck. Då går de till skogen var 7:e år. Och tittar på hur mår skogen? Hur mår de träden som är de tänkta framtida timmerträden? Och vid behov så gallrar man. För att gynna de träden som man vill ha som framtida timmer. I de fallen där det är uppenbart att de inte klarar sig av sig själv. Så de gör liksom en gallring var 7:e år. Och i södra Sverige så brukar jag prata om att vi kanske gör en gallring var 10:e år. En kombinerad kvalitetsgallring med avverkning. Där man då skördar de träden som har nått måldiameter. Måldiameter är ett begrepp för när träden är okej att skörda ur ett ekosystemtänkperspektiv. Och för att beskriva måldiameter väldigt kort så handlar det om att för att ekosystemet ska fungera så behöver träden få bli väldigt stora. Det behöver finnas en konstant närvaro av väldigt grova, välväxta träd. För att ekonomin ska fungera så behöver vi fälla dem innan det börjar bli röta i dem. Och det är det måttet som är måldiameter. Så de siffrorna jag säger nu är de har kommit fram till i Lübeck. Sen får vi komma fram till siffror i Sverige. Men för gran så har de 45 cm som måldiameter. För tall av bättre kvalitet har de 65 cm. Bok 70 cm, ek 80 cm, körsbär, ask, björk ungefär 50 cm. Och det är som sagt siffror från Lübeck och sen får vi komma fram till siffror här. Men med tanke på de tallarna jag stötte på nästan längst upp i norra Sverige, i Pelukelas, där de största tallarna var över 82 cm. Så tänker jag att vi kan börja med att arbeta med deras mått och sen får vi justera dem. I takt med att tiden går. När vi ser att hur funkar det i Sverige. Så allt det jag pratar om är principer. Och sen vad de betyder i praktiken. Det är det som är vårt jobb att komma fram till. Och det är det också som är syftet med den stiftelsen som jag har grundat. Ecoforestry Foundation. Att etablera lokala visningsområden. I idealfallet så skulle jag vilja ha ett visningsområde i varje län. Så att man vet hur funkar det i Blekinge. På en bättre mark och hur är det på en svagare mark? Hur funkar det i Norrland och hur funkar det på 20 olika platser däremellan? Och det är någonting som vi kan börja med nu. Till exempel den kommunen som äger skogar skulle kunna börja med det här. Länsstyrelsen äger en viss del skog. Skogsstyrelsen äger skog. Och sen har vi ju faktiskt våran skog. Sveaskog. Den är faktiskt våran skog. Det är 15% av den svenska skogsytan. 4 miljoner hektar om jag minns rätt. Inklusive fjäll och så vidare. Jag tror det är 2-3 miljoner hektar produktiv skogsmark. Ursäkta jag inte min siffra exakt. Men Sveaskog är den största skogsägaren i Sverige. Sen har vi kyrkan som faktiskt är Sveriges femte största skogsägare. Och som skövlar nästan lika hårt som vilket annat bolag som helst. Och de borde skämmas. 2014 kom det första ett biskopsbrev om klimatet. Och det var väldigt bra. Det stod många saker i det, bland annat att kyrkan ska agera föregångare i sina egna skogar. Och den passagen har de ignorerat.
Så jag fick också en fråga under pausen, jag repeterar den. Att, ja, men vad kan vi göra för att bidra till en förändring, till omställningen? Och jag tycker att till privata skogsägare, där kan man informera och visa att ja, men det finns andra sätt. Och i de här situationerna så är det faktiskt lönsamt för dig att ställa om, att börja arbeta med naturen. När det däremot kommer till staten och kyrkan och bolagen, då ska vi ta mig fan kräva att de börjar bedriva ett skogsbruk som gör att vi når miljömålen. Och det ska de göra nu. Miljömålen antogs 1999 i riksdagen av Sveriges riksdag, en samlad enig riksdag, alltså inte regeringen utan riksdagen. De skulle vara nådda till 2020. Och vi har inte nått ett enda miljömål kopplat till mark, vatten eller skog. Och det är för jävligt. Och som om inte det vore nog så har vi nu de här nya målen, de globala hållbarhetsmålen, som man kan säga mycket om dem. Men om vi tar Life on Land, mål 15, livet på land. Då finns det ett delmål som heter 15.1 och 15.2 som i princip beskriver det jag pratar om. Vi ska ställa om skogsbruket så att den biologiska mångfalden återhämtar sig. Och det har vi också struntat i. Så information och sen så ska vi ställa krav på bolag, stat, kyrka och kommuner. Och många kommuner har ställt om, för jag pratar med en kommun, nu minns jag inte vilken. Undrar om inte var i Blekinge. Hur som haver. De hade i alla fall kommit fram till att det är mycket viktigare för kommunens ekonomi. Det har större betydelse att de som bor i kommunen trivs i kommunen. För inkomsten från en som bor och jobbar och verkar i kommunen, den är mycket högre än inkomsten från skogen. Så för dem är det rent ekonomiskt sett en ren blomstrande affär att ställa om skogsbruket. Många frågor. Vi tar dig först. Ja, jag vill pröva gärna att hålla den kort frågan. Nej, jag har ingen kort fråga, utan jag vill ta upp tre saker. Den första, det är klimatet som du inte har varit inne på. Och, men jag håller med dig faktiskt taget i allt du säger, vill jag bara tala om. Så det är ingen kritik. Men klimatet är ju den stora frågan för de flesta miljövänner. Och i Sverige har vi då våra klimatmål, och där är skogen helt central. Ja. Och från skogsindustrin har vi fått höra att de här utsläppen som vi nu ska klara av, det är inga problem. Våra skogar äter upp de här utsläppen, så det är inget problem med de här. Ja, men jag vet om frågan, jag ska besvara den. Ja, och den andra? I själva verket så är det nog så att en skog som människan inte... Men jag ska ge dig svaret på frågan, som jag ser det. Det finns många svar på frågan, men, ja, men vi går vidare. Ursäkta att jag är lite forcerad. Men en sak bara. Kalhyggen medför att skogen inte tar upp koldioxid utan istället avger. Och det brukar de aldrig tala om, någon människa. Och sen det här med... skälet till att man för den här skogspolitiken och att vi har en sån jätteindustri som hårdnackat håller på kalhyggen. Och det är utan vidare så att kalhygget är den absolut effektivaste metoden att snabbt och billigt få fram stora virkesmängder. Och därför har de hållit på att kalhugga 1% av Sveriges skogsmark i 70 år, så 70% av minst av Sveriges skogsmark är kalhuggen nu. Och det är bara lite kvar upp i nordväst som vi har. Jag vill bara avslutningsvis säga att den som har beskrivit allt det här otroligt bra, det är Lisa Röstlund i hennes bok Skogslandet. Har ni inte läst den så gör det. Tack, jag kan ge den till Per. Jag ska adressera klimatfrågan. Vi tar några frågor på raken. Du har en fråga. Ja. Erik Huss, naturgeograf. Fantastiskt. Bara njuter av att höra dig. Jag har jobbat mycket med Anders Lindroth och Stig-Olof Holm i Umeå och så vidare. Men jag funderar på det här. Hur fasen, när vi vet vad som är bäst, varför gör vi inte rätt?
Och jag har tror jag kommit på det. Vill du höra? Gärna. Tänk ett skogsbolag. Så skövlar de en kvadratkilometer. Skog som kanske har stått i 80 år eller kanske flera hundra år. Vad vet jag. Och då släpper ut massor med näringsämnen. Tillskör vattendrag och så övergöder Östersjön. Och så att torsken dör. Dessutom 40-50 år senare, som du var inne på, så släpper vi ut, har vi ett negativt utsläpp av koldioxid innan eventuellt vegetationen växer upp igen. Allt det här är ju väldigt negativt, eller hur? Men på något magiskt sätt så blir det här plus i årsrapporten samma år eller åren efter man har skövlat skogen. Den här relationen tror jag är orsaken till att vi gör fel. Det är bara en liten, du får gärna elaborera kring det, för jag har funderat på det här, hur förstörelse kan bli plus. Skogsbolag borde ha börjat året med jätteminus. Ja, men då går det ju inte ihop. Nej, eller hur? Så kan vi inte räkna. Ja, det var bara en fundering. Ja. Tack. Tack. Mikaela. Jag jobbar med många olika branscher, jag jobbar i strateg, och överallt så testar man ju nu hur fullt upp liksom. Det är cirkulära produkter och segment, och det finns en nyfikenhet och vilja att liksom testa. Inom livsmedelsbranschen så är det testgårdar och man hittar fossilfria värdekedjor. Men här liksom, jag förstår att utmaningen är närmare. Långa, långa tidsrymden här, men ändå, finns det inga testgårdar, finns det ingen nyfikenhet inom den traditionella skogsindustrin för att säga, men vi avsätter så här mycket och testar och så forskar vi och leker och liksom, för alla andra branscher finns ju nyfikenhet och en önskan liksom att haka på det här. Tack. Jag börjar med den enklaste frågan. Finns det ingen nyfikenhet? Så länge det inte stör business as usual så kan man ju få låta oss vara nyfikna. Så det är vi i väldigt begränsad utsträckning, för det stör business as usual. Inga testgårdar med andra ord. Väldigt, väldigt begränsad omfattning. Och jag kan bli så trött på det här. Vi behöver inte fler tester för att veta att som vi gör idag funkar inte. Vi vet att kalhyggen av monokulturer är grundproblemet när det kommer till den biologiska mångfalden i skogslandskapet. Så det behöver vi sluta med. Sen exakt hur det hyggesfria skogsbruket ska se ut, ja, det kan vi prata om. Men låt oss börja och låt oss utvärdera steg för steg. Jag stannar där. Tack för din fråga angående klimatet. Och den här ämnet, den här frågan kring skogens klimatnytta, den är på tok för viktig för att avgöras av vad du tycker, eller vad jag tycker, eller vad någon tycker. Vi behöver prata om hur fungerar det. Och för att prata om kol så behöver vi börja med att acknowledge, vad heter det på svenska? Tillkännage, bekräfta att kol är universums fjärde vanligaste grundämne. Kol kan inte förstöras. Det kan bara ändra skepnad. Så träd är bokstavligt talat koldammsugare. De suger upp koldioxid från luften, bygger upp virke som består till hälften av rent kol och släpper ut syre. Så träd är kolinlagrande syremaskiner och svampekosystemet är en otroligt viktig del i det. Men klimatet. Och om vi tittar då på jorden, för låt oss enas om att jorden är rund och så hoppar vi över det med flat earth. Vi säger jorden är rund. Och runt jorden så finns en atmosfär. I atmosfären så finns idag ungefär 800 miljarder ton kol. I form av koldioxid. I de terrestra ekosystemen, alltså i skogen och allt som växer och lever på land, så finns ungefär 2700 miljarder ton kol. Alltså det finns fyra gånger så mycket kol i skogen, i jorden och i gräset och växterna och också i djuren som det finns i luften. Så fyra gånger så mycket kol finns i de terrestra ekosystemen som i luften.
Sen kommer haven. I haven finns ungefär 30 000 miljarder ton kol. Alltså ungefär 40 gånger så mycket kol som i luften. Sen i marken, i berggrunden, där finns ungefär 100 000 miljarder ton kol. Så den överväldigande delen av allt kol som finns på jorden finns i berggrunden. När man pratar om klimat i de här sammanhangen så menar man ofta växthuseffekten. Och då säger kritikerna att ja, men koldioxid står bara för en liten del av växthuseffekten. Och det är sant. Den största effekten av växthuseffekten utgörs av vattenånga, ungefär 75% om jag har siffrorna rätt. Och det är ungefär 20% som koldioxidens andel i växthuseffekten är ungefär 20%. Men man pratar om koldioxid som den reglerande gasen. Får vi lite mer koldioxid så blir det lite varmare och då blir det lite mer vattenånga. Så koldioxiden är beskrivs som den reglerande gasen när det kommer till växthuseffekten. Och för att gå ytterligare ett steg i det här så behöver man prata om kolets kretslopp. Då pratar man det finns en kort kolcykel som är 1000 år. Jag menar, ett grässtrå växer upp och ruttnar ner på ett år. Ett träd det tar 100 till 1000 år att växa upp och ruttna ner. Så 1000 år. Det är den korta kolcykeln. Vi eldar upp ett träd, det växer upp igen och så går kolet fram och tillbaka mellan luften och jorden. Den långa kolcykeln, då pratar man ungefär om 100 miljoner år. Det är tiden det tar för koldioxiden till exempel i haven att bli till alger som sjunker till botten och som blir sediment och som med tidens gång och kontinentalplattornas förflyttelse blir till kalksten och sen blir det marmor och sen kommer ett vulkanutbrott. Och så blåser det upp i atmosfären igen. Så ungefär 10% av alla utsläpp kommer från vulkaner. Ungefär. Så när vi pratar om klimatkompensation. Ja, men vi eldar olja här och så kompenserar vi det med att plantera träd. Det är ett feltänk. Då försöker vi kompensera någonting som hör hemma i den långa kolcykeln med något som hör hemma i den korta kolcykeln. Och det kan vi inte göra. Liksom. Det funkar inte rent fysikaliskt. Det handlar inte om vad jag eller du eller någon annan tycker, utan det är så det är. Så för att komma till rätta med klimatkrisen, i den utsträckningen det är möjligt, så behöver vi sluta elda fossil energi. Och vi behöver vitalisera. Alltså vi behöver låta ekosystemen på land återhämta sig. Och det finns en rapport som kom, jag tror det var september 2016, som heter Natural Climate Solutions. Den rapporten finns på hemsidan Ecoforestry Foundation och så finns det rapporter så kan ni hitta den där. Och den tittade på hur mycket kol skulle vi kunna flytta från atmosfären till träden och de terrestra ekosystemen genom att sluta med kalhyggen och ställa om skogsbruket och återväta våtmarker och också en del återbeskogning av betes, åker och betesmark. Och då kom rapporten fram till att vi kan lagra in över 20 miljarder ton koldioxidekvivalenter per år, vilket är nästan hälften av alla mänskliga utsläpp. Och så säger folk så här, ja men vi måste ha mera mat, vi ska inte ha mindre mat, vi kan inte plantera åkermark, bla bla bla, bla etc. Hjälp, jag är rädd. Men om vi går till fakta så kommer 80% av alla kolhydrater kommer från 80% av alla kolhydrater kommer från 1 miljard hektar åkermark i form av vegetabilisk energi. 60% av all protein kommer också från bara 1 miljard hektar. Så om vi skulle gå över till en mer växtbaserad kost och minska de massiva köttindustrierna, då skulle vi både kunna återbeskoga en del betesmark, vi skulle kunna få mer matproduktion och vi skulle kunna få ett levande ekosystem. Och sen kommer nästa invändning. Ja, men nu ska vi gå över till biobaserade produkter. Vi kan inte hugga mer skog. Vi behöver hugga mer skog. Men det kan vi inte ur ett ekologiskt perspektiv. Men då behöver vi titta på lösningar. Om vi tittar på alger, så finns det också forskningsrapporter som har tittat hur stor är potentialen att få fram bioenergi, det var det de hade räknat på, när det kommer till storskalig algodling. Och
det går att producera mer än vad vi får från skogen idag. Så vi behöver liksom titta outside the box. Så lösningen på bioenergi finns inte i skogen. Det finns inte tillräckligt med skog. Det finns 4 miljarder hektar som av FN klassas som skog. Vi är 8 miljarder människor, det blir den 15 november enligt FN. Det betyder att vi har en fotbollsplan per människa på jorden. That's it. Så vi behöver titta på det med friska ögon och i ett brett perspektiv. Och se att okej, vi har en helhet, en jordklot. Vi har behov, vi har 8 miljoner människor som vill ha mat och tak över huvudet. Och det tycker jag de ska få. Ja, miljarder, 8 miljarder människor. Vad sa jag? Miljoner. Miljoner. Jag behöver nog den här ölen snart, eller inte. Hur som haver. Så det finns så många lösningar. Så en väg framåt är att vi behöver sluta med debatter. De är helt meningslösa. Vi kan ha som underhållning, kanske. Vi behöver samtal. Och säga, okej, här har vi ett problem. Vad finns det för lösningar? Och sen benar vi ut dem och så börjar vi med det. Och sen får vi samarbeta. Och så det går att skapa en grönskande framtid. Och idag så har jag gjort en ny hemsida som heter Regreening Earth. Och där är det projektet beskrivet som jag fick en fråga från filantroper. Vad skulle jag göra om jag fick alla pengar i världen? Och där finns det beskrivet och det handlar om att första steget som jag ser det är att etablera visningsområden där vi helt enkelt börjar på lokal nivå. Hur tar vi ut en ny riktning för skogen här? Hur gör vi det i Blekinge? Hur gör vi det i Norrland och på alla andra ställen som finns däremellan och andra håll i världen? Och i det projektet så är jag i samtal med en forskare från Smithsonian Institute i Centralamerika och jag träffade honom för 3 år sedan när jag var där. Och han avbröt mig bryskt efter 3 minuter. Han sa, sluta, du behöver inte sitta här och förklara självklarheter för mig. Ja. Och så tänkte jag, okej, ursäkta, det var inte min mening. Och sen så började han berätta. Och då visade det sig att de problemen och utmaningarna de har i Panama är i princip identiska med de vi har i Sverige. Många vill ha snabba, enkla lösningar om man tror på tikplantager där. Men det är inte lösningen, inte ens ekonomiskt. Så de har visat att det är mer ekonomiskt lönsamt för skogsägarna att jobba åt det hållet som jag pratar om jämfört med tikplantager. Men deras utmaning, precis som här, är att hur ska vi nå ut med kunskapen till skogsägarna? Och hur ska vi göra det möjligt för de skogsägare som vill börja bedriva skogsbruk på det här sättet att börja? Så det här är i mångt och mycket en utbildningsväg som vi har att gå där ödmjukhet för att ja, men vi kan faktiskt ha fel är en av huvudingredienserna och där vi behöver lyssna mycket mer än vi pratar. Och vi behöver ha långformatssamtal. Ni kan ju se här bara var klockan rinner iväg och vi börjar bara skrapa på ytan. Så vi behöver tid och samtal och på det sättet så kan vi faktiskt nå framåt om vi vill. Och sen får vi helt enkelt bara säga stopp när storindustrin säger att ja, men vi måste fortsätta med olja eller pappersmassa eller vad det än är. Bara, nej, det måste vi inte. Det enda vi måste är att gå på dass. Och sen tycker jag att vi har ett ansvar att faktiskt skapa förutsättningar för en rik och levande framtid för kommande generationer. Vi kan inte tänka kvartalsrapport. Det kan funka i bolagsvärlden men det funkar inte i det mänskliga perspektivet. För vi lever i 80 år. Och med lite tur kanske 100 år. Men det är ett knäpp med fingret i ekosystemperspektiv. Så vi behöver mycket andra horisonter. Och vi behöver metoder för att hur kan vi hjälpa skogsägare som kanske har skogen i 30 år. Att ställa om skogsbruket som gör att skogen kommer att vara fantastisk om 100 år. Så att det också blir ekonomiskt görbart på kort sikt för skogsägaren. Så det här är jättekomplexa frågor. Ja, sen har vi. Ett ögonblick. 94. Underbart.
Jag har just fyllt 94 år, apropå ålder. Grattis i efterskott. Ja. Jag vill bara påpeka att vi ska inte underskatta det motstånd vi har. För att det här är ett konglomerat verkligen. Det är skogsindustrin som vill ha kalhyggena för att det är effektivt. Man får fram virket. Och fackföreningarna är rädda för arbetslöshet om de inte går. Så socialdemokrati och högerkrafter står tillsammans. Och skogsägarna, de är rädda för nya metoder som är okända, det där med blädning och så vidare. Det kanske inte blir så lönsamt och bra för alla inkörda på kalhyggen. Så vi har ett fantastiskt konglomerat emot oss. Tack, du kan ge den till Per. Vi hade en online och sen har vi dig där bak. Vad var frågan online? Jo, det är väl, om jag har förstått det hela rätt, och du får gärna kommentera, Finland har bytt fot där och har en annan inriktning på sitt skogsbruk. Är det så? Frågan var så här, är det så att Finland har bytt fot och har en annan inriktning? Alltså, ligger de före oss? Jag skulle säga att Finland ligger steget före Sverige, för de är i alla fall öppna för att vi kan bedriva skogsbruk på andra sätt. Jag var i Finland i höstas och det var tyvärr väldigt många likheter när jag åkte genom landskapet i Finland som när jag åker genom landskapet i Sverige. Men de har kommit längre, så det skulle jag säga. Du hade en fråga där bak. Ja, jag tänker att vi är ju bland de högst belånade befolkningen i världen. Okej. Stämmer. Så det vi pratar om hela tiden, det är ju problemet med glappet de här 50 åren. Så jag undrar, hur långt har det kommit de här politiska eller ekonomiska instrumenten med att kunna... För de här bevisningsexemplen är ju fina och bra, men det är liksom lite mer bråttom. Vi måste in i ekonomin. Tack för frågan. Hur har det kommit, hur långt har vi kommit, och det är lite mer bråttom än att bara anlägga visningsskogar. Och jag kan bara helhjärtat instämma. Om vi ska vara radikala och faktiskt göra som vi har sagt att vi ska göra med miljömålen och de globala hållbarhetsmålen, ja, men då tar vi fram ett system för carbon credits till nästa år, så att vi från och med nästa år slutar med kalhyggen. Och vi börjar återväta våtmarker och ställer om till ett ekosystembaserat skogsbruk. Precis, hur långt borta är vi från det? Jag hoppas att det är jättenära, men jag har inte hört någonting om det. Om det kommer till politiken så kan vi förenkla att ju längre vi till höger vi går, desto mer intensiv industri. Desto längre till vänster, desto mer miljö. Och jag är så förbannat less på att miljö ska vara en fråga som är partipolitisk. Det är väl för tusan i alla partiers intresse att ha en fungerande framtid. Så jag önskar, jag ser fram emot den dagen där Moderaterna säger att nu ska vi ha ett hyggesfritt skogsbruk för det är mest lönsamt. Jag bara, yes! Och även andra partier också. Så nu verkar det som att Per vill någonting här. Jag tycker att vi ska tacka Mikael för en alldeles fantastisk pedagogisk genomgång. Och många frågor kommer tillbaks till när vi vet vad som är rätt. Varför gör vi inte rätt då? Men den frågan har ett grundfel, ett systemfel. För den utgår ifrån att vi människor är rationella. Ha, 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 ha. Det är vi inte alls det. Vi är mänskliga. Jag köpte min första elbil 1997. Det var rationellt redan då. Det finns fortfarande folk som inte köper elbilar för att de tycker att det är för dyrt. När det spar pengar. Regreening Earth. Earth. .org. Om ni går in där är den beskrivningen som jag pratar om idag, och det är en början, det är ett första steg med visningsområden, och förhoppningsvis så kan det här gå väldigt fort, och ett ögonblick, och hur fort det här kommer gå har i väldigt stor utsträckning, för att inte säga avgörande utsträckning, koppling till hur mycket resurser läggs på den här frågan. Om jag skulle få 1 miljard idag, helst euro, då skulle vi kunna
åstadkomma ganska mycket. Det skulle vara en bra början på ett treårsperiod. Men jag tycker att det vore rimligt att vi skulle börja lägga minst lika mycket pengar på att restaurera naturen som vi lägger på krig. Och skulle vi bara ta en 10% av all budget som läggs på krig, då skulle naturen bli fantastiskt fin på bara 10 år. Så jag vill verkligen förmedla att vi har möjlighet att ta ut en ny riktning för skogsbruket. Vi har möjlighet att skapa en grönskande framtid för kommande generationer. Men det förutsätter att vi börjar nu. Ett, sluta med att göra det som vi vet är fel. Stora kalhyggen, etablering av monokulturer och börjar arbeta på ett sådant sätt att naturen får chans att återhämta sig. Och det leder till en enormt stor ökad kolinlagring. Och hur det kommer att gå, det är upp till oss alla. Så tack för mig. Stort tack, Mikael.